Har du lyssnat på min demo? Jo, den var stört häftig. Men det är någonting som saknas. Jag tror vi får fel lite på texten. Ska jag fel lite på texten här? Mm. Ja. Jo. Alltså jag var hemma och felade lite på den och sånt. Men jag tycker jag behöver lite mer tid. Ja, men jag behöver den imorgon. Så om du kan gå hem och finslipa lite på den så... Ja. Niklas Rikos? Hallå. Jag har fixat scenen nu. Vad ska jag göra med det här? Du har lurat mig. Va? Du har lurat mig. Ja.